Ja, i utblick ikväll så ska vi till den indonesiska regionen Aceh där sharia-lagarna har skärpts den senaste tiden. Lagarna förbjuder ju bland annat alkohol, spel om pengar och prostitution. Men nu så granskar sharia-polisen klädseln ännu hårdare och hur ungdomar uppträder. Och brott mot reglerna kan ge spöstraff. Våra utsända rapporterar från Banda Aceh. Reina, som är 17 år, kommer att bli rapporterad därför att hon bär allt för tajta jeans. Men vi återkommer till henne. Vi ska ut på patrull med den kvinnliga avdelningen av den muslimska sharia-polisen i provinshuvudstaden Banda Aceh. Från bilen en uppmaning till folket på gatan. Se till att ni bär klädsel enligt lagen, den islamiska. Det var här i Aceh som islam först slog rot i Indonesien. Idag den del av landet där religionen är starkast, reglerna de strängaste, med islamiska sharia-lagar som varit i kraft i snart 15 år. Ada keinginan yang kuat dari masyarakat itu agar aturan hukum Islam itu bisa diterapkan di dalam kehidupan masyarakat. Reglerna är många. Straffet kan vara det här. Enligt Amnesty International har spöstraff tillämpats mer än 150 gånger sedan sharia-lagarna infördes i Aceh. Det sker offentligt, ofta i samband med fredagsbön. Enligt sharia-polisen är slagen milda och straffet mera symboliskt än fysiskt. This punishment, this caning, is cruel, is degrading. It should be abolished. Ungdomar som kramas, pussas, kyssar, misstänkt planerat sex. Det är bland annat sånt som den här sharia-polisen kollar särskilt noga på. Och så, plötsligt, sharia-patrullen gör ett hastigt stopp. De har spanat in två ungdomar som uppträtt på ett enligt sharia-reglerna misstänkt otillbörligt sätt. De satt allt för nära varandra. Ni sedang mencatat identitas pelanggar yang kami dapat hari ini tentang berdua-duaan dengan yang bukan mahramnya di tempat umum. Sedangkan kita kan syariat Islam sudah mempunyai kanun syariat Islam. A lot of Achenese ulamas talk about we need to implement hand cutting. We need to implement stoning. And many of the ulama in Aceh say that this is not syariah enough. This is not Islamic enough. Och så var det 17-åriga Reina och hennes jeans. What's wrong with your jeans? Pakai nggak pakai rok, pakai baju yang lebih panjang lagi. Girlfriends, boyfriends, do they accept this the sharia law? Atau tergantung, mungkin ada yang setuju, ada yang enggak, mungkin kan karena kita kan kayak gini cuma pakai celana najis, mungkin nggak ada yang setuju. Kalau orang yang pacaran boleh kayak gitu ditangkap atau diapain karena kan pacaran di sini juga sepi kali. But do you think that Allah wouldn't like your jeans? Enggak. Tsunamin för 10 år sedan tog minst 170 000 liv i Aceh. Tsunamin var en varning från Allah, säger Banda Aceh borgmästare, på det att vi ska leva ett bättre liv och alltid tänka på honom. Men om någon skulle glömma det, i den indonesiska provinsen Aceh, då finns både sharia-polis och spöstraff att tillgå.